flodkulturer. Flodkulturernas uppkomst. För mellan 4 000 till 6 000 år sedan växte de första samhällena fram längs stora floder. Dessa kallades för flodkulturer och uppstod bland annat nära floderna Eufrat och Tigris i dagens Irak, Nilen i Egypten, Huanghe, det vill säga Gula floden, i Kina och Indusfloden i Pakistan. En viktig anledning till att flodkulturerna växte fram var utvecklingen av bevattningssystemen. Vadå? Bevattningssystem, alltså metoder för att vattna åkrarna. Det man gjorde var att bygga kanaler för att leda vattnet från floderna till åkrarna. Då lyckades man få så pass stora skördar att maten räckte till fler. Man fick helt enkelt en ökad matproduktion. Många valde därför att flytta till byarna och bli bofasta. Ja, man stannade och bodde på ett och samma ställe. Det här ledde till att städer bildades runt floderna. Ett samhälle var då ett område där flera tusen människor bodde bredvid varandra och hade en ledare som kunde vara en kung eller kejsare. Ledaren organiserade samhället med tydliga regler så att alla kunde leva och bo tillsammans. När den odlade maten räckte till fler människor behövde inte alla vara bönder, utan istället kunde man nu arbeta med annat. Och så föddes en mängd nya jobb. Till exempel hantverkare, soldater, präster och skrivare. För det var då, för 5 000 till 6 000 år sedan, som skrivkonsten kom till. Mesopotamien. Ordet Mesopotamien betyder landet mellan två floder på grekiska. Och riket Mesopotamien fick sitt namn ifrån de två floderna Eufrat och Tigris, som idag flyter genom Irak. I Mesopotamien uppstod flera stora civilisationer, det vill säga ordnade samhällen. 3 av dessa var Sumer, Babylonien och Assyrien. Sumererna brukar kallas den stat som hade det mest organiserade och utvecklade samhället. De sumeriska samhällena styrdes så här. Det fanns en kung, kejsare, som skötte stadens ekonomi. Det fanns tempelarbetare som hade ansvar för stadens jordbruk och det fanns soldater som försvarade samhället mot fiender. Sumererna var kända för deras påhittighet och vi använder fortfarande många av deras uppfinningar. De uppfann till exempel hjulet. Sumererna lät hästarna dra vagnar med 4 hjul. Det äldsta hjulet som hittats är 5500 år gammalt och hittades i en kungagrav i staden Uru. De uppfann också sågen, spikar, hammare, tegelsten och andra verktyg som vi fortfarande använder. Sumererna var också bland det första folket som vi vet utvecklade ett skriftspråk. Kilskrift, som det kallas, blev viktigt för att hålla ihop samhället. Med skrift kunde man hålla koll på handel, skatter och matproduktion. Och man kunde skriva ner lagar. Egyptisk mytologi. För ungefär 5 000 år sedan bildades ett av världens första riken, Egypten. Egypten ligger längs floden Nilen och styrdes av en enda kung som kallades farao. En farao var inte bara kung utan en levande gud enligt egyptierna. Farao ägde faktiskt hela landet och alla människor. Egyptierna trodde på flera gudar och farao var en av dem. Man trodde att han var son till solguden Ra. Solguden skyddade faraon och faraon skyddade folket. Det här gjorde att människor arbetade för honom och lydde hans order. Det vill säga, man gjorde det faraon sa åt en att göra. Som när faraon Keops sa att alla pengar i Egypten skulle gå till att bygga hans grav. Ja, då gick alla pengar dit. 23 år tog det, men så blev det också den största pyramiden av alla. Keopspyramiden, och den finns kvar än idag. När man pratar om flodkulturer pratar man också ofta om skapelsemyter. Alltså berättelser som förklarar hur världen kom till och vad som händer när människan dör. I Egypten var skapelsemyten viktig för hur samhället utvecklades. Egyptierna trodde på ett liv efter döden, men för att själen skulle kunna leva vidare så var själen tvungen att kunna komma tillbaka till den döda kroppen. Därför försökte man på olika sätt att bevara kroppen efter döden. Ett sätt var att förvandla kroppen till en mumie. Läkarna tog ut hjärnan och andra organ. Sen smordes kroppen in med olika oljor och lindades in i remsor av linne. Då kunde den bevaras i flera 1000 år.